Så, då är det förhör med Vincent Rosén med anledning av åtalet som rör Nacka. Varsågod, åklagaren får inleda. Tack. Ja, jag tänkte börja med som vi har bett alla andra. Om du kan berätta om personerna här, vilka du känner och sådär. Vi kan börja med Lamin. Lamin, jag lärde känna honom för 10, 12, 13 år sedan kanske. När jag bodde i Brandbergen, jag bodde grannar där. Och ja, det är så jag känner honom. Mm. Och har ni varit vänner sedan dess? Har ni umgåtts och sådär, eller hur har kontakten sett ut? Alltså, den mesta kontakten som vi hade var ju då när vi liksom bodde i samma område. Mot senare år, jag har inte träffat honom sedan 2014 eller 2015 innan han åkte in. Innan han åkte in senaste gången? Ja. Det vi hörde att han kom ut från då här i våras? Ja, det stämmer. Tills dess umgicks ni, men du har inte träffat honom någon gång efter det? Eller? Nej, alltså, jag menar att jag har inte haft någon kontakt med honom sedan dess. Ingen alls, okej. Okay. Men då, ni var vänner när ni var yngre då, när ni bodde i Brandbergen. Då bodde han också i Brandbergen om jag förstår det rätt. Det stämmer. Mm. Och sen så sa du, inte sen 2014-2015 då. Har du någon konflikt med Lamin? Nej, jag har ingen konflikt med Lamin. Nej, okej. Okay. Sen tänkte jag fråga dig om... För då, du har inte varit med och umgåtts med... Vi har hört här att de andra har umgåtts under sommaren 2019 och så. Mer eller mindre dagligen. Har du varit med i det gänget? Nu förstår jag inte riktigt frågan. Vi har hört att Ian och Ahmad och Lamin har umgåtts under sommaren 2019. Men du har inte varit med där då? Nej, det har jag inte. Nej. Och inget bröllop i Gambia, ingenting sånt? Nej. Nej. Känner du Ian sen tidigare? Ja, jag känner Ian. Jag har som sagt bott i Brandbergen. Visserligen länge sedan, men ja, det är ändå att vi träffas liksom inte då och då, men vi umgås liksom inte hela tiden. Så. Nej, okej. Okay. Mm. Och innan allt det här då, innan du blev gripen där i början på, det var väl 7 november tror jag. När hade du träffat honom senast? Svårt att säga, kanske några månader innan. Några månader innan, okej. Okay. Ja. Och sen, hur länge, jag vet inte om du kanske sa det, men hur länge har ni känt varandra? Jag minns faktiskt inte exakt. Är det också så länge som Lamin, typ 10-12 år, eller är det kortare än så? Jag tror att det är lite kortare. Okej. Okay. Mm. Och Ahmed då? Känner du honom? Ja, jag känner Ahmed. Vi har en del gemensamma vänner. Mm. Hur lär du känna honom? Som sagt, jag hade en del gemensamma vänner och jag brukade vara mycket i Tyresö där han bodde. Okej. Okay. Så lärde vi känna varandra. Och handlade det om flera år eller kortare tid? Eller? Alltså, det var ett tag sedan, kanske en 10 år sedan eller någonting. Liksom. 10 år har ni känt varandra ungefär? Ja, på ett ungefär. Okej. Okay. Och innan du blev gripen då, början på november, hur lång tid var det sedan du hade kontakt eller träffade Ahmed då? Innan det? Kanske 1-2 månader. Okej. Anders Petters, är det någon du känner? Nej, alltså jag har aldrig träffat honom hela mitt liv förrän i det här sammanhanget. Då tänkte jag be dig berätta om du har några minnesbilder från vad du gjorde den 8 september, alltså den händelsen i Nacka den dagen. Ja, den här dagen så befann jag mig hemma hos min mamma i Henriksdalsringen. Jag var där, jag brukar vara där, jag är uppväxt där, som där jag har mina vänner och så. Och jag spenderar mycket tid där. Den här dagen så blev jag kontaktad av en vän. Han sa att han skulle jobba kvällspasset. Liksom, man brukar skämta lite så när det handlar om stölder. Och han undrade om jag kunde skaffa några reggskyltar till honom. Så jag hade ingenting speciellt för mig, så jag gick med på att göra det. Jag har en moppe, så jag tog den moppen. Och åkte iväg till Fintorp, fixade ett par skyltar.
kom tillbaka, hörde av mig och sen så möttes vi upp och så lämnade jag över dem. Lämnade över skyltarna? Mm. Ja. Och när var det här ungefär på dagen, vet du det? Det var på kvällen, det är svårt för mig att minnas någon exakt tidpunkt. Men på kvällen, den 8:e, eller? Ja, precis. Okej. Mm. Och vem är det som ringer till dig? Vill du säga det? Nej, jag vill inte kommentera det. Okej. Och kan du berätta hur kommer det sig? Ja, det förklarade jag nyss. Han hörde av sig alltså och sa att han skulle jobba kvällspasset. Mm. Som det man brukar skämta om att det, när det handlar om stölder. Och undrade om jag kunde fixa några registreringsskyltar. Jaha, jag, du missförstod nog. Hur kommer det sig att du inte vill säga vem det som ringer? Det var så här. Ja, liksom, jag vill inte peka några fingrar i någon riktning. Okej, nej. Vet du vad, du kan lyfta upp den här mikrofonen så slipper du luta dig fram varje gång du svarar. Så hörs det bra, så kan du sitta precis som du gör. Nu hörs det bra. Ja, och vi kan väl egentligen... Jag kan börja med att fråga om de här skyltarna direkt. För det finns ju spår från dig på de här skyltarna. Mm. Och du har ju fått frågor om det tidigare. Och då har du ju valt att inte svara på dem. Kan du berätta varför du svarar, eller berätta nu? Alltså jag blev informerad inför varje förhör av både polisen och min försvarare att det var min rätt att inte uttala mig. Och samt att jag hoppades att liksom de här misstankarna skulle avskrivas och att jag inte skulle behöva uttala mig alls. Okej. Okay. Och när du har stulit de här skyltarna då och lämnat över dem till den personen. Mm. Vilken tid var det skedde? Var det också på kvällen? Jag minns inte exakt tid, men det var på kvällen. Okej. Okay. Mm. Vad gör du resten av kvällen då? Resten av kvällen så befinner jag mig i min mammas bostad. Liksom jag gör inte så mycket. Jag vill minnas att jag liksom kollade på någon serie på datan eller någon film. Och sen så åker jag hem till Solna där jag bor. Mm. När gör du det ungefär? Alltså, om vi ska ta det liksom, i relation till skyltarna så kanske någon timme efter. Mm. hur åker du? Alltså hur transporterar du dig den här dagen? Kommunalt. Kommunalt? Mm. Den här bilen som jag visade upp på bild, Citroën AZY309. Kan du berätta om den? Ja, det är en bil som jag och några som jag känner använder. Vi är ett par stycken som liksom vi har lagt någon tusenlapp var. Och ja, ibland så har jag den, ibland så har någon annan den. Ibland så har liksom folk som vi umgås med också bilen. Så du äger en del av bilen? Ja, det kan man väl säga. Och den här dagen då, har du använt den då? 8 september? Nej, jag har inte använt bilen. För jag visade ju här... jag vet inte, såg du det? Att den fanns på bilder vid en bensinstation som ligger där i området. Mm, jo, jag har sett den här bilden. Klockan 18:47. Mm. Är det du som kör den då? Nej, det är inte jag som kör den. Okej, okay. Vet du vem det är som kör den då? Nej. För det här är ju lite mer, drygt 2 timmar före skjutningen där vid Alphyddan. Var befinner du dig då, vet du det? Det vet jag faktiskt inte, men jag skulle gissa på att det är... Hemma i bostaden hos min mamma, eftersom jag var där. Mm, okej. Okay. Mm. Du är inte ute och skäller med skyltarna då? Det är svårt för mig att säga, men jag är inte säker. Liksom. Okay. Jag har ingen tidpunkt. Det var ganska länge sedan liksom. Vi pratade om värre. Liksom. 7, 8, 9 månader sedan. Mm. Och sen... tänkte jag fråga dig. Vi har ju redogjort här för... polisen hittade i Svindersvik där 2 dagar efter den här händelsen. En massa saker. Och då har vi ju redan varit inne på de här skyltarna som du har berättat om. Mm. Vet du någon mer om de här sakerna som ligger där i buskarna? Kan du berätta om det i så fall?
förstår inte riktigt. Det hittas ju ett automatvapen i Sindersvik. Det hittas en revolver. Sen hittas det ju då de här två skyltarna som jag pratat om. Mm. I samma buskage, alltihopa. Och sen så hittas det ju också, som jag redogjorde för sakanställningen här, en sopsäck där man drar ut en massa saker ur den. Och då hittar teknikerna någon tejp och någon sån här sop. Vet du någonting om de här sakerna? Alltså, det var ju ganska mycket saker nu. Men om du har någon specifik fråga så kan jag... Nej, men min fråga är först om du vet något om sakerna alls. Nej. För du har hittat spår på några av de här sakerna. Ja. Men du vill inte berätta först själv om någonting? Alltså, om du ger mig en lite specifik fråga nu. Ja. Som säger, det här. Det är liksom lite svårt för mig att... Så. Ja, men då ställer jag specifika frågor. Mm. Bland de här sakerna i buskarna så hittas ju då en revolver. Mm. Och där så finns det ju då DNA från dig. +2. Kan du berätta om det? Ja, så några veckor innan jag fixade de här skyltarna så var jag hos en vän. Han visade mig en revolver. Och liksom det är enda gången jag har hanterat en revolver. Så liksom jag utgår ifrån att det är den revolvern. Och liksom jag höll på med den, kollade på den, liksom fipplade lite med den. Och, ja, tyckte det var cool liksom. Och, ja, liksom undersökte den lite. Du sa, hur långt före var det? Ja, alltså det är svårt att säga exakt, men några veckor, 2-3 veckor. Mm. Och vem var det då? Det vill jag inte svara på. Det är samma sak där, du har fått frågor om det här och då har du sagt inga kommentarer. Vad kommer det sig? Ja, som sagt, alltså det är att jag hoppades att misstankarna skulle avskrivas. Och att jag inte skulle behöva uttala mig alls. Och sen är det så att liksom, jag förstår, jag är inte dum liksom. Jag förstår ju att jag har någon form av koppling till de här personerna som har utfört det. Berätta gärna mer om det. Nej, alltså jag ser inget annat sätt som de här sakerna skulle kunna påträffas på annars. Mm. Är det samma person som har visat revolvern för dig som har bett dig stjäla skyltarna? Det vill jag inte svara på. Mm. Och sen så tänkte jag fråga dig. Brukar du hantera vapen? Du berättade nu att det enda gången du har hållit en revolver är de här några veckor innan. Men brukar du hantera vapen? Det jag kan säga är att vi avhandlade ju liksom ett åtalspunkt igår gällande vapenbrott. Och jag har hanterat den pistolen. Mm, utöver det så har jag liksom... Ja. Just det pratade ni om igår, ja. Mm. Men jag visade ju upp här ett antal bilder. Det kan vara så att ni tittade på dem igår också. Men som kommer från din telefon. Vad kan du berätta om de bilderna? Nu är jag på sidan 364 och framåt om man vill titta i presentationen samtidigt. Vänta, så ska jag bara plocka fram dem. Och som jag tror du blev upplyst om igår så pågår det fortfarande en förundersökning om de här vapnen. Men jag vill ändå ställa frågor om dem. Och då får du välja att svara om du vill eller inte. Som jag var inne på igår så kommer jag inte svara på några frågor gällande de här bilderna. Nej. Eftersom att det är en pågående förundersökning. Jag tänker 365 där, presentationen då. Har ni den framför er? Vi har den framför oss. Mm. Är det du på de här bilderna? Jag kommer inte svara på några frågor gällande de här bilderna eftersom det är en pågående förundersökning. Nej, okej. Okay. Nej. Om vi fortsätter då med de här sakerna som hittades och om, ska vi se, om man ville vara med i presentationen då. Så sakerna som hittades i Sindersvik. Ska vi se. Så har vi då, nu kan vi ta på sidan 295 i presentationen kan man titta. Det finns en av de här bilderna på den här sopsäcken. Kan du berätta, vet du någonting om det? Varför dina fingrar trycker ju på den här sopsäcken? Nu menar du 290... 295. 6, eller? Mm. Ja, precis. Det är samma bild. Mm. Och så den inringade. Just det, den röda rutan där. Precis. Mm. Alltså, jag vet ingenting om de här diverse föremålen som har påträffats liksom, i den här sopsäcken. Men det jag kan säga är att... När jag stal de här skyltarna så var jag ju tvungen att lägga dem i någonting. För liksom det,
så väldigt konstigt ut att bara åka runt med ett par skyltar eller liksom där jag bor och så. Så jag la dem i en soppåse. Vad för slags soppåse var det? Det var så, svårt att säga, liksom en vanlig soppåse. Men det var som en hel soppåse eller var det del, alltså har du virat in dem eller hur kan du beskriva? Ja, alltså, det var en hel soppåse. Okej. För de här är ju beskrivna sen och det här är ju bara som delar av en, det är som plast kan man säga. Mm, jag förstår. Har du någon förklaring till att du kan ha fingrarna på det? Nej, alltså min enda förklaring är som sagt att jag la de här skyltarna i en soppåse. Sen vad som har hänt med det kan jag inte svara på. Nej. Sen så tänkte jag fråga dig om de här kläderna som påträffats brända några dagar efter händelsen. Då kan vi gå till... Ja, den första bilden är på sidan 335. Där ser man alla sakerna från den här påsen. Kan du berätta? Vet du någonting om det här? Nej, jag vet ingenting mer än det jag tagit del av. Okej, För det finns ju spår från dig bland de här sakerna. Men du vill inte berätta någonting. Ja, om du är lite mer specifik så kan jag nog svara. Har du haft någon del i att kläderna hamnade där? Jag har inte lagt några kläder där och jag har inte heller bränt några kläder. Nej. Om vi tittar på... sidan 338 då i presentationen. Där är den handsken då som vi har pratat om tidigare. Vad är det här för handske? Vet du det? Det är en handske. Kan du berätta om den? Har du sett den förut? Alltså, det är svårt för mig att säga liksom, det är på handskar. Det är som att det är något speciellt, så det är Gucci-handskar eller någonting. Nej, men brukar du använda såna handskar? Jag brukar använda handskar, ja. Såna här gummerade handskar? Ja, liksom, ja liknande handskar. Såna handskar. Ja. För ditt DNA finns ju på den här handsken. Alltså, jag är inte så jätteförvånad över att mitt DNA finns i någon handske. Liksom. Vi kan ta den här bilen som exempel. I bilen så har man hittat handskar. Och det är mina handskar. Och det händer ibland att jag glömmer handskar i bilen. Det hände även att jag kan ta ett par handskar som ligger i bilen. Så jag vet inte om det är några handskar liksom, som... När du säger bilen, är det Citroengen vi pratar om då? AZ-Y. Ja, just det. För det hittades handskar i den också. Vi kommer till det sen. Ja, jag kan inte svara på om det är mina handskar eller handskar jag har lånat. Eller, liksom, nej, för det är något plus 4 på dig. Det är avvigsidan i pekfingret. Du kan använda de här, men du vet inte. Jo, jag har säkert använt dem, men liksom, jag kan inte svara på... Jag har inte använt dem, liksom, jag har inte bränt kläderna, jag har inte lagt dem där. Nej. Så det jag tror är att det är handskar som kan komma från bilen. För det är ju också så att... och då kan man titta om man vill se den 340 presentationen. Men det finns ju tändsatspartiklar på de här handskarna. Har du någon kommentar till det? Det är ingenting jag kan svara på. Så. Nej. Har du hanterat vapen med de här handskarna? Vet du det? Nej, jag har inte hanterat något vapen. Nej. Har du hanterat något automatvapen någon gång? Jag har inte hanterat något automatvapen. Okej. Okay. För det här är ju då spår från... det är plus 1 då på tändsatspartiklarna, men det är spår från en av hylsorna i så fall har man jämfört med, så det skulle vara automatvapens tändsatspartiklar, men du har aldrig hållit i något automatvapen. Det tror jag inte. Nej. Nej. Har du varit i närheten någon gång när ett automatvapen avfyrats? Det är ingenting jag vill kommentera. Mm.
Om du tittar på 343 där så är det en karta. Och du sa att där har vi markerat ut då Henningsdalsringen 45. Är det där din mamma bor? 45-man? Ja, det stämmer. Okej. De här kläderna hittas ju då, du ser där ett kryss där det står brända kläder cirka 75 meter in i skogen. De anträffas ju ganska nära där din mamma bor. Har du någon kommentar till det? Nej, jag har ingen kommentar till det. Alltså, det är ingenting jag kan... Jag har som sagt inte bränt de här kläderna eller placerat dem där. Nej. Om vi tittar på... Det är mycket som händer i närområdet där från Henningsdalsringen 45. Det är också så att där ligger den där bensinstationen. Där man då 1847 ser AZ-yn som du brukar ibland. De andra personerna som brukar den bilen, var bor de? Det vill jag inte svara på. Och du berättade ju om det, den här AZ-yn. Den använder du ibland och den använder andra personer ibland. Och du har inte använt den här dagen, 8 september. Kan du berätta, det gjordes ju en undersökning eller en husrannsakan i den bilen. Och då finns det sidan 347, kan vi börja med. Kan du berätta om de här sakerna? Det här är vad som kommer från handskfacket. Ja, jag vet inte riktigt vad den där tejprullen till exempel. Ja. Har du sett den? Ja, det är saker som har legat i bilen. Mm. Den här tejprullen, har du sett den förut? Ja, jag har sett den förut. Kan du berätta om det? Det var så att den här backspegeln på bilen, ena sida, var trasig. Så liksom, den var lös. Så jag hade försökt tejpa den liksom, och försöka stabilisera den. Och glaset var även trasigt på backspegeln. Och jag fixade liksom någon sån här liten glasgrej som man kunde klistra på. Och då liksom råkade jag trycka för hårt så att glaset sprack och jag skärde mig i fingrarna. Och så började det blöda. Mm. Och det är därför liksom det är lite blod och sånt där. Mm. Du har, det är några fingrar finns på den här typen från dig. Mm. Mm. Och sen finns det också på sidan 348 då. Kan du berätta om de sakerna? Det är saker som ligger i bilen. Mm. Klorin. Har du använt det? Jag har inte använt klorin eller lagt det där. Du vet inte vem som har gjort det? Nej. Den här bensindunken då? Kan du berätta om den? Ja, den här bensindunken. Det var så att jag hade köpt en Volvo. Och den hade bränsleläckage. Den stod på en parkering i Fisksätra. Så jag behövde tanka den för att kunna förflytta den till Henriksdalsringen. Och då fixade jag den här bensindunken och tankade bilen med den och förflyttade den till Henriksdalsringen. Mm. Mm. Det är samma sak när det gäller de här sakerna då. Du har inte velat kommentera tejprullen och spåren på det eller bensindunken och så i förhör. Hur kommer det sig? Jag har valt att inte uttala mig alls. Och jag har redan svarat på den frågan. Så det är samma sak, att du trodde att det skulle läggas ner, eller? Alltså, exakt. Liksom. Mm. Ja. Och sen så tänkte jag, tittade du på bilderna på den här Audin? Den har vi visat upp ett antal gånger. Ian Silver Audi. Har du sett den? Vi kan väl plocka fram den. Vi kan ta 316. Ja. Ja, då är den uppe. Har du sett den här förut? Nej, alltså jag har sett den i förundersökningen. Så, men aldrig personligen. Aldrig personligen? Nej. Nej. Vi har ju pratat lite om den här tejpen. Och där så har vi ju redogjort för, jag vet inte om du hörde det, men jag kan säga det, vad det står i hos NFC. De säger att tejpbiten på den här reggskylten som vi ser där på sidan 316 då.
och den här tejpen som ligger i den där röda rutan som jag visade vid där man soppåsarna från Svindersvik. Okej. Det är ju då NFC säger att resultatet tar det någon mån för att de kommer från den här tejprullen i AZY:n. Där dina fingrar och DNA finns på. Har du någon kommentar till det? Den enda kommentaren jag har är att liksom, jag har ju hanterat tejpen. Jag har försökt fixa den här backspegeln. Och det har varit liksom samma dag som bilen blev beslagtagen. Alltså den 10 september. Mm. Men har du varit med och försökt dölja registreringsskylten på den här Audin? Nej, absolut inte. Har du lånat ut den där tejpen till någon? Nej. Jag har liksom legat i bilen. Mm. Och det är liksom flera personer som använder den. Så. Mm. För att nu är det ju så, alla de här frågorna som jag har ställt till dig. Du har ju alltså dels spår, eller DNA från dig på de här registreringsskyltarna som ligger i Svindersvik i buskarna. Sen finns det också spår på de här soppåsarna som ligger där vid parkeringen också, som jag visade i den här rutan. Den där tejpen har NFC kommit fram till. Resultatet är plus ett, talar för att det kan komma från den rullen som du har i din bil, AZY:n. Och sen har du dessutom DNA på revolvern. Är det allt det här sammanträffande? Kan du förklara det på något sätt? Alltså jag är ju redogjort liksom för alla de här sakerna och jag förstår ju liksom, jag är inte dum i huvudet. Jag förstår ju att jag har någon form av koppling till de här personerna som har utfört. Men hur kan alla de här sakerna samlas just vid Svindersvik där i buskarna? Hur kan du förklara det? Om inte du har någonting med saken att göra? Ja, alltså det är att jag förstår ju att jag har någon koppling till personerna. Mm. Ja. Och sen har vi den här handsken då med ditt DNA och tändsatspartiklar. Ja, som sagt, den här bilen så har kommit och gått mycket handskar. Och jag har även påträffat handskar i bilen. Och det händer ibland att jag tar handskar, någon annan tar handskar. Någon kan ha tagit handskar som varit mina. Liksom jag kan ha lånat någons handskar och lagt tillbaka dem. Och liksom, jag kan inte riktigt ge ett exakt svar, men jag är inte speciellt förvånad över det. Okej. Sen så tänkte jag fråga dig också, jag visade upp här bara ett lite sökningar som du har gjort på din telefon. Nu är jag på sidan 363 om man vill titta. Det här är bara en av de sidorna som finns, det är bara ett exempel. Så har vi 363. 363, det är ett utdrag. Ja, just det. Ja. Kan du berätta om det? Varför har du sökt på de här sakerna? Ja, det var så att jag blev kontaktad av en person som liksom frågade om jag hade sett de här, vad ska man kalla det, liksom där i tidningen. Och den personen förklarade för mig att Ian skulle ha varit en av de personerna som vi hade siktat. Och jag blev liksom väldigt chockad och förvånad. Jag tänkte liksom att det här kan inte stämma. Så jag försökte göra liksom lite egna efterforskningar för att bekräfta om det här ryktet stämde eller inte. Och vad kom du fram till? Jag kom inte fram till någonting faktiskt. Jag försökte liksom hitta ett personnummer så att man liksom kunde ringa till tingsrätten och kolla om det stämde. Okej, för det står, ja, du är inne på Ian Garcia där, har du slagit in på hitta, stämmer det? Ja, precis. Det är liksom då jag försökt få fram någon form av personnummer så liksom jag skulle kunna bekräfta de här uppgifterna eftersom som jag känner Ian och jag känner Lami. Liksom, och du har också letat och varit inne på Flashback där. Tre män blir häktade för en della mord. Ja, så jag har varit runt lite liksom och kollat runt. Mm. Okej. Okay. Vem var det som ringde om det? Det vill jag inte svara på. Vad fick du för information av den här personen? Hur menar du? Alltså hur kommer det sig att du började leta efter Ians namn? Ja, alltså den personen
frågade om jag hade läst den här artikeln, vilket jag inte hade gjort. Mm-hmm. Och han förklarade för mig att, att det gick ett rykte om att Ian skulle vara en av de personerna som hade gripits och begärts häktad. Mm-hmm. Okay. Liksom, då blev jag ju självklart liksom förvånad och tänkte att det inte kunde stämma. Och liksom jag gjorde lite egna efterforskningar för att liksom se om jag kunde få det bekräftat eller om det inte stämde eller om det stämde. Liksom. Mm. Mm. Det är ingen mer fråga, tack. Nej, ska vi höra om Joel Appertsson någon fråga? Nej tack, inte just nu. Nej. Linda Reinholds. Klas Birmark. Anna Lindblom. Vara Fami. Nej. Viktor Svart. Inga frågor, tack. Inga frågor. Nej. Inga frågor. Nej. Då betyder det att förhöret är slut.